de områden som vi har med i programmet. Det är energifrågorna. Där har vi satt en väldigt hög målsättning att vi siktar på att minska energiförbrukningen med 30% till exempel. Sen har vi transportområdet. Vi jobbar med eco-driving och miljöbonussystem. Och sen varuområdet, där vi dels förstås jobbar med att plocka bort vissa som kanske man kan kalla värstingar, men ännu mer med att lyfta fram det som är bra varor. Och sen har vi givetvis med sociala frågor, sociala revisioner, då vi hellre satsar på ordentlig kvalitet, att vi återkommer och gör ordentliga uppföljningar så att det verkligen blir förbättringar för folk som jobbar med att producera våra produkter. Och sen det här viktiga utbildning av all personal i de här frågorna. Vi vill ju så småningom att alla våra anställda ska ha fått en grundläggande utbildning. Som ledande lågpriskedja så är ju priserna viktiga och vi jobbar på ett vetenskapligt sätt när det gäller prissättningen, och eftersom vi jobbar efter devisen Sveriges billigaste matkasse så är prissättningen av sortimentet oerhört viktigt. Det ligger oss allra närmast hjärtat, och därför så kommer vi slå vakt om att vi kan ha Sveriges billigaste ekologiska kasse också.